Hej, hallå, det här är Penguin KN. Och yes, för er som till och med har sett kanske Marcus online-avsnitt så sa han bland annat, och man såg att jag höll på i ett x antal timmar, just en väldigt lång dag för mig att försöka komma upp för den här förbaskade parkourbanan, och äntligen har jag dessutom gjort det. Jag har inte använt Dirten som är här, om ni tror det. Men ja, det tog så lång tid så jag byggde mig ett hus här uppe, för jag hade tänkt att inte komma ner på ett tag. Men vad jag hör i min radar är att min stenmätare håller på att bli låg, så jag måste dra mig tillbaka till hålet. Som säger, jag blev otroligt glad att äntligen komma upp hit, så jag gjorde mitt hus, för jag hade tänkt att stanna. Marcus tyckte inte samma sak. Så ja, vi lämnar det här, och så måste jag tyvärr hoppa ner efter all mitt hard work. Farväl. Alfa. För övrigt så har vi dessutom kommit över 8000 prenumeranter, vilket är helt underbart sjukt på ett och samma sätt. Så det ska få bli en liten special. Och observera om det börjar lagga nu eller inte. Ska vi se. Oj. Ska vi se. Där laggar det till ganska gott. Om du laggar till innan du läser detta så måste du kolla på MLP. Så för jag som inte gjort det, börja nu, typ, helst. Okej. Okay. Så jag tänkte att på den här 8000 prenumerantspecialen ska vi göra någonting som jag inte gjort förut, eller som jag inte tror jag gjort förut däremot. Och jag har kommit på det helt själv, värsta uppenbarelsen, alltså det kan vara värsta nya generation-grejen som alla LPR kommer vara. Och det kommer vara, alltså, okej, okay, håll i er nu. Jag tänkte mig frågor och svar. Det är något som ingen någonsin, aldrig hela världen gjort. Jag är först, tror jag. Nej. Men ja, det var det jag tänkte i alla fall. Så har ni några frågor till mig så ska jag försöka göra mitt bästa och svara. Så får vi se hur det går. Det kommer nog bli jättebra, ska ni säga. Så ja. Ja, lämna dig comment på den här videon. Så ska jag försöka se till att få upp en svarvideo så fort som möjligt. Eller fort och fort. Ni måste ju hinna se videon och kunna skriva någonting. Så att kommer att ta minst någon vecka eller så. Alla fall. Så vill jag önska er alla en god jul. Nej, ska jag. Nej, men vi ses i ett annat avsnitt och så får ni ha det bättre än bäst. Hurra. Hej.